Hej och välkomna till det här webbinariet om påverkan på landskapet och förankring vid vindkraftsetablering. Jag heter Mia Geijer och jag är anställd som forskare vid kulturvård här i Uppsala universitet. Och jag arbetar också som handläggare bland annat av vindkraftsärenden på en länsstyrelse. Jag kommer att fungera som moderator på det här seminariet idag. Och det här är den andra av 3 webbinarier som kommer att sändas under 2022 här på vindkraftskurs.se. Och temat idag det är alltså påverkan på landskapet och förankring vid vindkraftsetablering. Vid nyetablering av vindkraft blir frågor om vindkraftens påverkan på landskapet och närmiljön viktiga för närboende men också för andra intressenter. Syntesrapporten Vindkraftens påverkan på människors intressen gavs ut 2012 och den har nyligen uppdaterats med ny internationell och svensk forskning. Och i dagens webbinarier presenterar Tom Mells härifrån Uppsala universitet och Karin Hammarlund från Samskapet nya forskningsrön om planering vid vindkraft, om landskapspåverkan och sociala konsekvenser. Och de kommer också att diskutera hur negativ påverkan av vindkraft kan minimeras. Och som vanligt så kan ni som deltar i seminariet vara aktiva i den här diskussionen, bland annat genom att skicka in frågor till de medverkande. Och om ni gör det så använder ni chatten. Och vi kommer också ställa några frågor till er som vi blir jätteglada om ni svarar på. Och jag ska ställa den första frågan alldeles nu direkt. Och den lyder så här. Vilken roll är det som ni deltar i seminariet i? Ni har några alternativ att välja på. Kommer ni från statlig myndighet, till exempel länsstyrelse? Jag ser att ni svarar för fullt här redan, det är jättebra. Kommun och region. Är ni politiker? Ni kanske jobbar inom ett företag som jobbar kanske inom vindkraftsindustrin till och med. Några av er kanske är lärosäten vid högskola eller universitet. Sen kan ni också vara privatpersoner som är intresserade av de här frågorna. Svara gärna, det är intressant för oss att veta vilka ni är. Och medan vi väntar på resultatet tänkte jag presentera våra föreläsare och övriga medverkande här idag. Och vi har 2 presentatörer. Dels har jag Tom Mells som står här bredvid mig. Och så har vi Karin Hammarlund. Karin är dessvärre lite krasslig idag men hon medverkar digitalt. Och så har vi Liselott Aldén. Tom, du är ju universitetslektor och docent i kulturgeografi. Det var Freud där. Hans forskning berörs främst planering och rättvisefrågor kring natur och landskap. Och han är delförfattare till syntesrapporten Vindkraftens påverkan på människors intresse och också en annan rapport som heter Deltagande vid landskapsanalys. Och Karin, hon har arbetat med planering och förankring av vindkraftsprojekt i dialog med berörda ända sedan 1990. Hon har medverkat i 2 statliga utredningar om vindkraftens påverkan på landskap och i 2 kunskapssammanställningar om vindkraftens påverkan på människors intressen. Och hon har också forskat om metoder för landskapsanalys och använt det som underlag vid dialog och vindbruksplanering. Hon deltar i flera forskningsprojekt om vindkraft och dessutom så har hon undervisat i planering av storskalig infrastruktur vid SLU. Och så har vi Liselott. Du jobbar ju här på Uppsala universitet som universitetsadjunkt i energiteknik i vindenergigruppen här på Uppsala universitet. Och det är också du som är projektledare för vindkraftskurs.se. Ja, och så var det då frågan vilka är ni alla där ute? Och då kan jag se att majoriteten av er, ni kommer från kommuner och regioner runt om i Sverige. Vi har ganska många ifrån vindkraftsindustrin och andra företag som arbetar med vindkraft på olika sätt. Vi har ett antal från statliga myndigheter och länsstyrelser runt om i landet. Kanske någon kollega som känner igen mig, vad vet jag. Vi har några från intresseorganisationer och privatpersoner. Jättekul att se, välkomna allihopa.
Jag vill också påminna igen om att ni som deltar kan ställa frågor till föreläsarna idag och det gör ni alltså genom att skicka in era frågor i chatten. Så sätt gärna igång när ni har funderingar och skriv så ska vi försöka besvara frågorna så gott vi kan. Då är det dags för mig att lämna över till dagens första föreläsare. Välkommen Tom. Tack. Så nu ska vi sätta på en PowerPoint här. Ja, och då står det förankring där. Och jag kommer att prata om deltagande och förankring som en princip i planering kring landskapet med särskilt fokus på vindkraft. Ja, nu kommer jag ner här då. Eller den. Nej, det verkar inte. Jag behöver lite hjälp här med tekniken. Jag tycker där kanske, eller när man... Nej. Ja, det är mycket teknik som ska klaffa här nu. Nu. Här är alltså framsidan på den här rapporten Vindkraftens påverkan på människors intressen som då har reviderats för ungefär ett år sedan. Det finns 2 kapitel i det som är särskilt intressanta utifrån dagens tema. Och det är landskapskapitlet, kapitel 6, landskap och planering och kapitel 7, sociala konsekvenser och förankring. Och Karin kommer framförallt att upprätthålla sig vid frågan om landskap medan jag ska fokusera mer på frågor som berör sociala konsekvenser och särskilt förankring och medborgardeltagande då. När det gäller landskap, och då kommer Karin att berätta mer om, så finns där någon slags grundläggande idé om att landskapet ska betraktas utifrån ett helhetsperspektiv. Alltså tanken om att landskapet inte bara kan förstås och planeras, ska inte planeras utifrån en enda sektor utan att det finns väldigt många intressen som sammanstrålar kring en resurs som är knapp naturligtvis. Forskningen kring det här, landskapsplanering, säger att vi ska vara väldigt konkreta. Underlaget ska finnas, det ska finnas fakta, kunskap. Man ska titta på de samlade effekterna kring landskapet av olika verksamheter. Man ska också ta hänsyn till olika typer av kunskap som kan dyka upp när man ska försöka förstå sig på vad är det nu egentligen som vi pratar om när vi pratar om landskap och landskapsplanering. Men det som jag vill prata mest om är just den här sista aspekten som står på bilden här, dialog. Dialog är ett sånt där grundbegrepp inom mycket demokratiforskning också naturligtvis. Det är en demokratifråga att skapa en dialog med boende, med olika intressenter. Ibland kallar man dem för stakeholders i litteraturen, men stakeholders det kan också vara ganska snävt. Boende och intressenter, och det där finns också inskrivet ett antal väldigt viktiga konventioner som är internationellt diskuteras internationellt mycket som grundläggande på något sätt för också demokratiutveckling i världen. Vi har Århuskonventionen som framförallt tar fasta på mänskliga rättigheter och den europeiska landskapskonventionen som är grundläggande för hur vi förstår oss på landskapet. Redan där och utan att behöva gå in i landskapsdiskussionen så ser vi att dialog och deltagande och det betraktas som en viktig aspekt av demokrati egentligen när vi ska planera för vindkraft. Dialog är också någonting som påverkar förankring och hur ett projekt mottas till exempel hos allmänheten. Det finns ett antal saker som påverkar också eller som man kan säga olika perspektiv egentligen på hur vi tänker kring det här med förankring.
och deltagande i planeringen. För utgångspunkten kan vara lite olika och litteraturen visar då att det finns olika syften med det här, men också olika typer av motivering kan ligga bakom varför man vill ha deltagande. Det kan finnas instrumentella ideal bakom det här. Det kan handla om själva innehållet som man vill komma åt, eller det kan handla om rättviseperspektiv. Det är inte alltid så lätt att särskilja dem i praktiken, men det kan vara bra att spalta upp dem lite grann. Det instrumentella perspektivet på deltagandet säger att deltagandet är egentligen ett medel för att uppnå vår målsättning. Vi har tydlig målsättning, vi vill göra ditt och datt, och då ska vi ha deltagande som ett medel för att kunna uppnå den här målsättningen. Någon form av legitimitet egentligen står på spel därmed. Skapa tillit kan vara en del av det här också. Jag återkommer till det här begreppet lite senare. Tanken är att genom deltagande kan man få stöd för sitt beslut eller för sina planer. Det innehållsmässiga perspektivet handlar egentligen om att deltagande berikar faktiskt vår kunskap på olika sätt. Det är en metod. Precis som att diskutera med olika människor är en metod för att komma åt hur tänker du, vad har du för insikter, vad har du för kunskaper. Och tillsammans kan man då genom någon slags ömsesidigt lärande också komma framåt. Skapa mer en mångfald av olika typer av kunskap som ömsesidigt kan då berika och vidga perspektivet på verkligheten. Därmed kan man också få ett bättre beslutsunderlag. Särskilt när man är osäker på hur saker och ting hänger ihop. Då är det bra om man får många olika perspektiv att sammanstråla. Lokal expertis spelar en viktig roll ofta i det där. De boende har ofta kunskaper som en expert som kommer utifrån inte har. Man kan få kartlägga olika preferenser, olika värderingar därmed också. Och därmed kan också beslutsfattning och planeringen då baseras på flera olika insikter. Det är alltså ett innehållsmässigt perspektiv. Deltagande är bra för att det leder till bättre beslut baserat på bättre grunder. Slutligen egentligen kan man gå tillbaka till konventionerna och vad de säger om rättvisediskussioner, särskilt kring medborgardeltagande. Där man ser deltagande som en metod för att befrämja också demokratihalten i beslutet. Oavsett hur beslutet nu kommer att se ut så är deltagande i sig grundläggande, ett grundläggande rättvisebegrepp. Precis som fördelning är ett rättvisebegrepp så är också deltagande ett rättvisebegrepp. Man kan kalla det mer normativt men väldigt grundläggande för det demokratiska politiska spelet. Grundtanken bakom demokratin där är naturligtvis att människor ska ha möjligheter att helt enkelt få sina röster igenom, få sina röster hörda. Särskilt de som berörs av beslut. Lite grann emot den här gamla top-down styrningen som man har sett tidigare. I det här sammanhanget nämns ofta också deltagande eller medbestämmande trappan som åskådliggör hur olika man kan tänka kring det här begreppet deltagande och dialog. Medbestämmande trappan visar att man kan ha en informationsspridning, vilket är så att säga den lägsta nivån egentligen av deltagande och dialog, där man i princip bara sprider information. Det här kommer vi att göra, eller så här tänker vi. Många gånger envägskommunikation av det här slaget. Sen kan man gå igenom den här trappan och nå högre steg av djupare steg av deltagande genom konsultation, inom det som kallas för dialog i det här fallet då, ungefär där ofta vindkraftssammanhang man kan hamna. Sen finns det ytterligare några steg där man tar ännu fördjupat samarbete, där till och med det kan bli så att deltagarna kommer att kunna få bestämma om ett projekt hur ett projekt ska utformas och så vidare. Det är olika löften som egentligen också är inbakade i de här nivåerna, olika nivåer av bemyndigande.
Ett annat sätt att uttrycka det där är just genom begreppet förankring, och man kan se en glidande skala eller ett kontinuum egentligen mellan å ena sidan den här formella förankringen där bemyndigandet är mycket begränsat och där det mest handlar om att vi har förankrat genom att sprida information om våra planer, till en mycket öppnare förankring där man försöker att bemyndiga människor i större sammanhang. Det är ett annat sätt egentligen att beskriva också den här medbestämmande trappan, och kan man fundera på vart man är någonstans som en myndighet eller ett företag, vart vill man ligga och var ligger man i sin planering och sitt beslutsfattande. Det här är inte någon helt självständig värld så att säga, utan det finns ett antal faktorer som också påverkar naturligtvis hur det här landar i praktiken. Och en del kan handla om vilka attityder människor har, förutfattade meningar kanske, enskilda individer eller också organisationer, myndigheter kan ha tankar och beteenden kring ett projekt som redan är cementerade. Det är en aspekt som väger in naturligtvis i hur ett beslut eller en planering fortlöper. Vilka förväntningar finns där också kan vara väldigt avgörande. Vilka föreställningar har du som medborgare till exempel om din möjlighet att påverka ett beslut genom deltagande? Om det finns om du ser noll möjlighet att påverka ett beslut så blir det ganska meningslöst också att delta. Det har vi sett i flera olika sammanhang. Där medborgarna i princip nobbar inbjudan för att man ser ingen substans bakom dialog eller deltagande löftet. Och där kan man också tänka sig att tillit spelar en viktig roll. Lite mer psykologiska aspekter skulle man kunna säga som finns med här också. Hur sker kommunikationen mellan de som skickar ut information? Hur kommuniceras det och hur tas det emot? Tillitsfrågan handlar mycket om just det här kommunikationsutbytet. Så att man kan tänka sig en sån där medbestämmande trappa, man kan tänka sig olika strategier kring förankring, men så handlar det också naturligtvis om den här mottagarsidan. Hur ser det ut? Det blir ganska komplext och varierande kan man tänka sig från ett fall till ett annat. I praktiken så kan man tänka på ett antal saker. Det finns en rapport som publicerades av Energimyndigheten tillsammans med Uppsala universitet som heter Deltagande processer kring vindkraftsprojektet. Väldigt bra guide också, väldigt konkret guide kring hur kommunikation och möten ska kunna gå till i praktiken. För praktiker tror jag att det är en väldigt bra rapport att titta på. Och då ser man att i praktiken är den här förankringen beroende av ett antal saker. Det första är processtänkande. Där man ser samråd inte som någonting som sker en enda gång, utan samråd är en process som pågår under längre tid och där man då måste följa upp den här processen. Man kan inte på bara ett offentligt möte då avhandla alla de där problemen, utan man måste se det kanske i flera etapper med flera metoder också att nå ut och olika typer av information. Olika sätt att diskutera en frågeställning också. Mötesplanering pekas ut som en väldigt viktig del av den här förankringen. Särskilt att man utformar en genomtänkt strategi för hur man vill att dialogen ska gå till. Med en betoning på inlyssnande snarare än att bara sprida information. Det kan finnas en tendens att bara visa så här ser verkligheten ut. Men just att ha en dialog betyder att det är flera parter inblandade som också kräver då en inlyssnande attityd. Kommunikationen ska inte vara ett standardförfarande heller, utan den måste anpassas efter projektet och det måste också anpassas efter kontexten, och det kan vara en ganska stor utmaning eftersom kontexten, den sociala
ekonomiska och så vidare kontexten där ett projekt ett tilltänkt kan se väldigt olika ut. Man ska vara en bra geograf med andra ord och kunna trakten som man ska uttala sig om. Och det kan också finnas stora skillnader regionalt då, som man antingen tar hänsyn till eller inte. Sist är det då också att man tänker sig att deltagandet försöker att titta på djupare maktstrukturer. Finns det olika typer av konflikter under ytan? Återigen, kanske mer en djupare sociologisk förståelse för kontexten. Där kan man då med kollegor skapa större handlingsberedskap också. Det finns ett antal slutsatser som man kan dra kring det här. Deltagande är process, den här kommunikationsstrategin är väldigt viktig. Den vardagliga kunskap ska inte underskattas. Jag tror att Karin kanske kommer in på det där också, eftersom det är en viktig del också i landskapsanalyser. Den vardagliga kunskapen, lokalbefolkningen. Ha realistiska förväntningar också kring deltagande och vad det innebär. Och tydlighet kring materialet och informationen. Och där sätter jag punkt för den här stunden. Tack. Tack så hemskt mycket Tom, och ni som deltar, ni har ju också en möjlighet att svara på en fråga som vi har i chatten. Vad är medborgardeltagandets viktigaste roll? Så gå in och svara på den frågan, och under tiden så undrar jag, Liselott, har du några synpunkter, något som du vill kommentera? Ja, jag tycker att det här är otroligt viktigt och aktuellt. Jag kryper in i bilden här. Vi ser ju väldigt mycket nu runt olika projekt. Det dyker ju upp projektförslag för vindkraft på många ställen, både till land och till havs. Och vi ser ju också att det finns en hel del protester. Och så. Vad ser du här? Vad skulle man kunna göra framåt om man vill se det här mer som en gemensam aktivitet att klara av vår energiförsörjning? Ja, det är naturligtvis en jättesvår fråga att besvara. Det som jag har pekat på och som är väldigt viktigt är just den här demokratifrågan, och att det ska skapas dialog och diskussioner kring energisystemet framöver. Det finns också naturligtvis hela tiden den här balansgången mellan de stora frågorna kring energi och klimat å ena sidan, som man gärna plockar fram, men också lokala aspekter. Och det är en otrolig geografisk utmaning också. Kan vi då hela tiden bara hänvisa till klimat- och energiförsörjningen som ett generellt svar på alla problem, eller måste vi också ta hänsyn till lokala omständigheter? Och den balansgången är svår, och den kan man bara uppnå genom mer dialog. Så jag ser i själva det öppna samtalet kring de här frågorna ser jag en väg framåt. Sen kommer det från regeringshåll, vi får se hur det blir framöver, men det finns i alla fall på nationell nivå funderingen kring hur man kan jobba med incitament för att till exempel få mer vindkraft i energimixen. Och den typen av politiska beslut påverkar naturligtvis också hur en sån dialog utformar sig, hur tilliten ser ut, hur man tänker kring dialog och sådana saker. Tack. Ja, det är spännande det här med dialog, och vi ska titta här nu hur ni har svarat utifrån runt om i Sverige på vår fråga om vad medborgardeltagandets viktigaste roll är. Och det är just det här, Tom, det är väl bra svar att de allra flesta, 82%, säger just att skapa en demokratisk dialog är det viktigaste. Ja, alltså det var jag som ställde den här frågan också, för att och det tycks vara så givet att det är den tredje kanske, att skapa demokratisk dialog också kanske efter att man har lyssnat på det här. Men man ska inte underskatta också informationsöverföring. Och det kan spela en väldigt viktig roll att beslut också fattas på gedigen kunskap och inte på massa rykten och så vidare. Så jag tänker också som forskare så är det viktigt att
att det förs fram sanningar kring det vi vet och det vi inte vet också, att det ska vara tydligt. Så det med information ska man absolut inte underskatta. Viktig aspekt när man har ett projekt såklart också, att den här idén kommer fram. En misstänksam lokalbefolkning kan också påverkas av gedigen information. Så jag ser att de här sakerna hänger ihop lite grann utifrån vilket perspektiv man naturligtvis tittar på det här med medborgardeltagande. Vi har fått in flera frågor här från chatten, men jag har fått en fråga som är lite spännande i sammanhanget, för att det handlar ju också om att det är olika intressen i landskapet. Hur ser du på möjligheten att ge någonting tillbaka till lokalbefolkningen när deras närmiljö blir anspråktagen? Ja, det är precis den här typen av frågeställning som vi inte har jättetydliga svar på. Och det pågår en del forskning kring det här och det görs en utredning kring det här också. Jag kan tänka mig att det finns allt från att ingenting hjälper till att det behövs ganska små insatser för att lokalbefolkningen till exempel som är kritiska mot ett projekt skulle tycka att det här var vettigt och attraktivt. Vi har sett i andra planeringssammanhang kring nationalparker, det har varit väldigt stora motståndsgrupper också i vissa fall där man genom en ny strategi från Naturvårdsverkets håll har kunnat synliggöra fördelar med att skapa en nationalpark på plats. Och har man kunnat genomföra det? Det finns svenska fall som visar på det här också. Men jag tror inte att det finns något generellt svar där man kan säga ja, men se så mycket pengar man skickar ut eller bredband satsningar och det gör att folk blir övertygade. Det finns ju olika lösningar också. Bygdepeng är ju också en sån sak som diskuteras och hur den ska få se ut och vem som ska ta del av och så vidare. Ja. Vi tackar dig så länge Tom, och så ska vi gå vidare här med att jag ska presentera en fråga till, och det är också något som Tom har varit inne på. Och det är fråga 3. Hur definieras landskap enligt Europeiska landskapskonventionen? Och också här så har ni olika försvarsalternativ att välja bland. Och ni kan fundera på den frågan medan vi lyssnar då till Karin. Varsågod Karin. Tack så mycket. Ska vi se om jag kan dela min skärm här. Då ska vi se. Ser ni min skärm nu? Vi ser bra. Min skärm? Ja, tack. Ja, vi ser bra. Varsågod Karin. Jättebra. Ja, som Tom berättade här så kommer jag att prata lite mer om landskapet. Och det kan väl vara en bra introduktion, de här frågorna som kom i chatten om att kompensation och hur stor ska en samrådsomkrets vara. Och det är just sådana frågor som lyfter behovet av att förstå vad det är som vi pratar om. Att vi har en gemensam förståelse för vad det är som ska kompenseras. Alltså att vi förstår den samlade påverkan från vindkraften på ett landskap. Precis som Tom var inne på så är det den här rapporten, Vindkraftens påverkan på människors intresse, som ligger till grund för det jag säger idag. Där jag projektledde det arbetet. Det jag tänker prata om det är behovet just att se en helhet. Jag kommer också prata om medverkan, men jag kommer huvudsakligen att fokusera på vad vi behöver för underlag för att ta med oss folk i de här frågorna och diskutera och göra det så konkret som möjligt. Jag kommer också ta upp då och fokusera mycket på metod för att analysera ett landskap. Och sen kommer jag ge några exempel på det och några slutsatser som kan dras utifrån de här exemplen. Och om vi tittar på behovet av en helhet så har vi haft en lång tradition att se landskapet som antingen ett sceneri, en visuell yta och någonting som vi ofta har sett som något liktydigt med natur eller miljö.
och som ofta då bedöms av experter där påverkan av olika typer av utvecklingsprojekt, infrastrukturprojekt bedöms av experter. Men som Tom var inne på så har ju kraven ökat på medverkan från allmänheten. Och det definieras också tydligt i den europeiska landskapskonventionen. Där vi definierar landskap som ett område som det uppfattas av människor och vars karaktär är resultatet av påverkan av och samspel mellan naturliga och eller mänskliga faktorer. Och hur ska vi då beskriva den påverkan om vi då inte har en dialog med människor? Men hur ska vi ta med oss människor i den här analysen av vad landskapet är? Vad som är känsligt? Det är en komplex fråga. Vi har krav på medverkan i vår plan- och bygglag och även i miljöbalken. Och som Tom var inne på också så har vi en rätt att medverka i processer och beslut som påverkar landskapet. Och det är ju som vi såg här de bärande tankarna i den europeiska landskapskonventionen. Men det är inte ett mål i sig bara, utan det är också nödvändigt för att vi ska få tillgång till djup kunskap om landskapet. Men hur kommer vi åt det då? Hur skapar vi en process där vi verkligen diskuterar samma fråga? För det handlar ju om att bättre förstå konsekvenser och så skapa förutsättningar för att hitta goda lösningar i landskapet som helhet. Och för att få en lyckad medverkansprocess, det här tangerar det som Tom sa, så handlar det om att man har en bra metod så att folk förstår vad är det för någonting vi ska ha en dialog kring. Vad är det vi kan påverka? Tom var inne på det. Om man inte förstår vad man faktiskt kan påverka, vem som fattar beslut, att alla de här bitarna är tydliga, då kan man bli ganska desillusionerad och kanske välja att inte medverka. Vad kommer dialogen att leda till? Vad ska det jag yttrar mig om eller det jag bidrar till användas till? Och hur kommer resultatet av det jag medverkar till att påverka? Och hur har hela dialogen som helhet påverkat planeringsunderlaget? En metod som har funnits ganska länge och som är väldigt beforskad, bland annat av Sveriges lantbruksuniversitet, men som har funnits i England och Skottland och nu används väldigt mycket där, är Landscape Character Assessment, landskapskaraktärsanalys översätter vi det. Och det handlar ju om att förstå hela landskapet och inte bara utvalda delar. Och försöka titta just på helheten. Eftersom vi ofta när vi tittar på olika expertkompetenser eller expertdata om olika värden i landskapet är det svårt att se helheten. Det är svårt att förstå den samlade påverkan. Metoden landskapskaraktärsbeskrivning eller Landscape Character Assessment, det handlar om kartpresentation och beskrivningsdelen i en analys. Och den är uppdelad i 2 delar. Det handlar om att först beskriva områdets landskapstyper som är grundade primärt i funktioner och geofysiska egenskaper. Sen handlar det i den andra delen av karaktärsområden, att beskriva karaktärsområden. Vi bryter ner det ytterligare ett steg och då beskriver vi det som kan definieras som ett distinkt och igenkännbart mönster av element som förekommer konsekvent i en särskild landskapstyp. Och här tar vi in sociala aspekter som hur vi namnger olika områden, hur vi använder dem. Och det är därför också kopplat till landskapets identitetsbärande aspekter och funktioner. Och redan här så kan man ju se i den här analysen att om man gör en expertbeskrivning av landskapet så i den här delen, när vi bryter ner dem i karaktärsområden, så måste vi ta hjälp av landskapets användare. Det vill säga att landskapets funktioner behöver involvera allmänheten, olika intressenter. Och genom dialog med landskapets brukare så kan man vidimera och få legitimitet för att ja, men det är så här. Det är det landskapet det handlar om. Det är de här värdena, det är de här funktionerna.
Och så tillsammans genom en sån här landskapskaraktärsanalys så skapar vi en läroprocess där vi gemensamt tittar på landskapet och dess förutsättningar. Och för att då svara på frågan, vad är det vi ska erbjuda i gengäld, vad är det vi ska kompensera, så kanske vi närmar oss svaret här. Och baserat då på analysens beskrivningar så kan effekter och konsekvenser av olika typer av infrastruktur värderas. Och det kan de göra då i till exempel en tillståndsprocess. Jag vill ta ett exempel på en sån här process och det hämtar jag från Skåne, från en av våra minsta kommuner som inte har speciellt mycket plats och är redan belamrad av ganska mycket infrastruktur. Och där man också hade väldigt mycket problem att förstå hur man skulle förhålla sig till vindkraften. Här gjordes en typindelning av landskapet och här kan vi ganska snabbt se då att det är slätten, det är odlingsbygden, det är en storskalig industri- och handelslandskap. Vi har ett åslandskap, vi har täktverksamhet, tätort och ådal. Ganska tydlig indelning. När vi sen åkte runt med medborgare som ville delta, och det var många och det var stort intresse, genom de här typerna för att beskriva mer i detalj vad som finns i de här områdena och efteråt ha workshops för att verifiera de här beskrivningarna. Så delades karaktärsområdesbeskrivningarna in på det här sättet. Då var det inte bara ett slättområde utan då hade vi Åstorpsslätten som hade sin specifika karaktär, Hyllingeslätten. Och den var även indelad i en som var präglad av storskalig infrastruktur, en som var präglad Åstorpsslätten som också då var mer präglad av storskalig infrastruktur. Så hade vi, som man ser här, 3 olika typer av karaktärer uppe på Söderåsen. Och så vidare. Så att här nyanserades bilden av hur användningen av Åstorps kommun, hur man såg på den, beskrevs i medverkan av allmänheten. Och sen ovanpå detta så gjordes en strukturanalys där man tittade på riktningar i landskapet som bildades av vattendrag, skogsklädda höjder, vägar och kraftledningar och även rumsligheter. För att det är den här typen av information som storskalig vindkraft måste förhålla sig på ett eller annat sätt. Inte bara det enskilda projektet utan om vi ska förstå de kumulativa, de samlade effekterna. Så den här typen av information som vi behöver förstå om vi ska välja en strategi. Och den strategin är det sedan upp till kommunerna att välja. Men här är då ett exempel och sen så tar vi nästa exempel. Och då har vi då Siljanområdet. Och det var Länsstyrelsen Dalarna tillsammans med de 5 Siljankommunerna som hade sett att bara undvika riksintressen för kulturmiljövård, naturvård, friluftsliv och även förhålla vindbruk då till det här. Det skapade inte en trygghet i att förstå hur den samlade påverkan på landskapet skulle bli i det här. Eftersom vindkraften ju som bekant är en storskalig infrastruktur och påverkar på stora områden. Men om man kan acceptera den påverkan, man tycker att den påverkan känns okej i förhållande till hur man använder landskapet, det hade man inte riktigt kläm på. Så här gjordes också en landskapskaraktärsanalys med beskrivningar som ni ser i den här bilden. Jag går ganska snabbt vidare till strukturanalysen som på samma sätt beskriver, och här kom det fram någonting som var oerhört väsentligt för det här området. Nämligen att man kunde ganska snabbt hamna i en situation att man med ganska få vindkraftverk skulle få en landskapsupplevelse som var inringad av vindkraft i och med att vi har en dalgång, en låga berg och en högplatå. Så att vi har då Siljansringens dalgång och så höga berg runt omkring. Så då handlar det ju för kommunerna, och det handlar inte om för en kommun utan det handlar om att kommunerna behövde diskutera, ska vi gå vidare med det här, ska vi välja en strategi där vi väljer hur vi utvecklar vindkraften
i det här området för att undvika en inringningseffekt är det viktigt. Och vad har vi då för strategier som vi kan välja om vi inte vill ha den? Och till syvende och sist, vad är det då för planeringsunderlag och vilken dialog måste vi ha mellan kommunerna för att vi ska kunna fullfölja den här strategin? Och vi kan väl konstatera att det här har haft en påverkan på vindkraftsutvecklingen i Dalarna. Och Dalarnas län är även nu ett pilotlän för hållbar utbyggnad av vindkraft där man nu är intresserad av att gå vidare och göra den här analysen länsövergripande. Slutsatser. Ja, slutsatsen är ju då att det finns ett behov av ett planeringsunderlag för övergripande planering och strukturella frågeställningar. Och detta behöver vi för att vi ska kunna beskriva hur landskapet upplevs och brukas. Vi behöver en läroprocess tillsammans och landskapskaraktärsanalysen ger oss det, där vi översiktligt beskriver och sammanför det sedda, det upplevda och det brukade landskapet för att förstå vilken strategi som skapar bäst samverkan mellan landskapets samlade värden. Och den här analysen kan genomföras i olika skalor från region, kommun till projekt. Och viktigt är då att metoden som används är densamma för att underlaget ska kunna användas i en plan- och tillståndsprocess och för att kunna värdera påverkan av den samlade landskapseffekterna såväl som det enskilda projektets lokala effekter och bidrag till helheten. För sen är det ju upp till kommunernas översiktsplanering, fördjupade översiktsplaner att besluta vilket värde som ska ha är störst betydelse och hur den här balansen mellan vindkraftsproduktion och andra värden och funktioner i landskapet ska se ut. Men det kan vi först göra när vi har ett underlag som visar vad det innebär. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket Karin. Det här är ju oerhört spännande. Liselott, har du någon direkt kommentar till Karins presentation? Ja, jag måste ju också säga att det är väldigt, väldigt spännande. Jag tänkte ställa bara en fråga lite grann här. Om man sätter det här lite grann i relation till vad vi har sett de senaste 5-7 åren med mycket, mycket högre vindkraftverk i landskapet och det diskuteras hur stor påverkan det här gör. Hur ser du det ur ett landskapsperspektiv? Ja, men alltså det lyfter ju ännu mer behovet av att kommunerna, alltså att vi har regionala planeringsunderlag. Och det är ju på gång. Vi har ju i Stockholm och Skåne sådana. Hallands län är på gång. Men det finns också en oro hos kommunerna för att släppa planmonopolet och att det skulle påverkas av det regionala planeringsunderlaget. Och det kan jag väl kommentera om ni vill i så fall. Det vill hemskt gärna, det här är ju Ja, för vad det handlar om i ett regionalt planeringsunderlag så är det är inte bindande, precis som en översiktsplan inte heller ett rättsligt bindande, så är inte det regionala planeringsunderlaget bindande, utan det är till stöd för den kommunala översiktsplaneringen. Och gör man de här analyserna tillsammans som i Siljansområdet så ser man ju också samma bild, man ser ju samma utmaning, man kommer till samma slutsatser genom att det här är en öppen process. Men den förs framåt av ett underlag som visar och tydliggör vad det är vi ser och vilka utmaningar vi ser. När det sen kommer till att pröva det enskilda projektet så är det helt plötsligt då inte bara upp till projektören att ta fram en massa underlag, utan det finns riktlinjer om vad det är man behöver visa, vad man behöver förhålla sitt projekt till. Och det vill jag tro att gör livet lättare för många. Och att vi tar över planeringsansvaret på de myndigheter som behöver ha det. Så att vi får jag tror att den trovärdigheten att man visar och visualiserar rätt saker, det behöver och det stödjer projektörerna i deras arbete. Jag hör också någonting under det du säger här, att det är också viktigt att man har en samverkan mellan kommuner över kommunala gränser och upp till den regionala och kanske till och med på den nationella nivån.
Jag berättade här under lunchen att jag sitter i ett län där vi dessutom har vindkraftsprojekteringar på gång som går över länsgränserna. Så man ser ju att vidden av den här frågan, den ökar ju i och med att parkerna blir större också idag. Absolut, så som svar på Liselotts fråga, det är ju att det här ökar bara med att storleken ökar. Och för att vi ska förstå vad vi ska kompensera så behöver vi de här processerna också för att förstå vad det är som påverkas. I Siljanområdet så har vi ju då ett område som omsätter 1 miljard av turismindustrin, omsätter cirka 1 miljard i det här området. Om man skulle ringa in hela Siljandalen med vindkraft skulle man inte få upp så mycket vindkraftverk. Man skulle få en väldigt hög påverkan ganska snabbt. Och för att undvika det och för att undvika allt för stark påverkan och ha några områden som då inte var påverkade på vindkraft. Ja, men det kändes som en självklarhet när vi kom fram till det resultatet. Men det finns liksom ingen genväg utan vi måste jobba fram det här tillsammans. Och det var tydligen inte en självklarhet för det planeringsunderlaget fanns inte innan vi hade gjort den här analysen. Jag ska koppla tillbaka till den här frågan om hur vi upplever landskapet och vad landskapskonventionen faktiskt säger. Och jag kan konstatera att ni har ju varit duktiga och lyssnat på både Tom och Karin här. För nästan alla har ju faktiskt svarat rätt. 96% har svarat rätt på frågan om hur den här definitionen lyder. Och nu ska vi se, nu står ju inte den här så nu får vi se om jag kan den då. Det är ett område som den uppfattas av människor och hjälp mig. Som är ett resultat av natur- och kultursamarbete. Ja, påverkan, gemensamma ungefär. Påverkan, någonting sånt. Ja, Människor, precis. Ja, människans påverkan och olika processer, både naturresurser och kulturell samhällelig påverkan. Och det där är ju väldigt intressant. Och det får mig också vilja ställa en liten fråga här som handlar om att intresset i landskapet är ju inte bara från vindkraft utan det är också en intresseträngsel. Hur ska vi hantera det när vi planerar för vindkraft? Vem vill ska svara? Nej, men det är ju det som är hela kruxet och jag tror det som Karin var väldigt tydlig med också är att landskapsanalyser, man kan ju ha en landskapsanalys som är väldigt snäv och väldigt expertbetonad, men det som Karin har visat genom sina exempel, det är ju Åstorp och Siljan, är att man kan använda det instrumentet för att synliggöra en mängd olika värden och just olika intressenter kan sammanstråla då och skapa den här dialogen kring landskapet. Egentligen har jag en fråga till dig Karin, är det här med Åstorp, om jag får, det här med Åstorp och Siljan uppfattar jag lite grann som ganska unika exempel på hur man har jobbat med landskapsanalyser. Och det finns lite mer standardiserade exempel också på det här. Mm. Jag vet inte riktigt när du säger standardiserade exempel, men jag kan säga att när det gäller konkret där vi har kunnat gå ut, alltså jag ska också säga då att för Siljan så deltog SLU och stöttade det projektet. Så det var liksom följeforskning på det. Och det var ju jättebra. Och vi behöver mer av det för att liksom verkligen utveckla metoderna och inhämta kunskap och erfarenheter för att inhämta då erfarenhet till andra län som vill göra likadant. Men jag ska säga att det är trist att vi inte har kommit längre eftersom vi ratificerade landskapskonventionen för väldigt länge sedan. Ja, och därför borde vi haft den här typen av underlag. Och det är också tråkigt att inte fler har sett potentialen för att börja ett översiktsplanarbete på det här sättet. Och det är ju därför att det är just det är just i översiktsplaneprocessen som vi behöver ett rumsligt underlag för hushållningen av mark- och vattenresurser ska kunna diskuteras ur ett helhetsperspektiv. Och eftersom så mycket storskalig infrastruktur och de energiutmaningar och klimatutmaningar vi har idag, så måste vi ha analyser som just visar på vad händer med helheten och hur vi förhåller de olika infrastrukturerna. Och jag kan väl nämna att jag just nu jobbar väldigt mycket med höghastighetsjärnväg och där vi ser att Trafikverket har tagit in och gjort sin egen tolkning av den här typen av analysverktyg i sina storskaliga projekt. Och det tror jag är viktigt för Energimyndigheten, Naturvårdsverket, även Riksantikvarieämbetet och andra myndigheter att följa efter i
Och jag tror att de här pilotlänen nu som vill gå vidare med att göra landsövergripande analyser, jag tror vi är på väg. Ja, det ska jag instämma i att Trafikverket har ju verkligen faktiskt gått i framkant och jag vet också att de har varit med och haft ett inspirationsseminarium när det gäller den havsbaserade vindkraften för handläggare på länsstyrelserna. Jag var själv med så jag känner att det kan jag vittna om. Och jag vill också sticka ut hakan och säga att mycket av det som jag ser som handläggare av vindkraftsärenden det är ju faktiskt, och då är det ju framförallt MKB, miljökonsekvensbeskrivningarna som jag ser att det fortfarande är så att säga parallella dokument där man får inventeringar av olika slag, man får en bulleranalys, man får en skuggverkansanalys och det är oerhört svårt att skaffa sig en total bild av hur det här faktiskt kommer att påverka det konkreta landskapet. Det finns lite frågor i chatten. Ja, jag har en fråga här som jag skulle vilja kommentera på. Det tillhör vad Tom pratade om, just det här med en rättvisefråga kan man säga för lokalbefolkningen. Och det finns ett exempel här från Näsudden på Gotland. Där man gjorde om fördelningen av arrendepengarna från att först ge bara till de som ägde land till att dela ut det då med en fördelningsmodell. Dels de som äger själva landet eller marken men även de som blir påverkade som har sina hus där och de som kanske blir ännu mer påverkade än om man äger marken. Och det förändrade väldigt mycket inställningen av lokalbefolkningen. Och det blev, markägarna gick med på det här och delade ut en del av... Ja, och det markerar egentligen det som kallas för allmänintresset. Det är ju att en vindkraftpark påverkar ju inte bara markägaren utan en större krets. Ja. Och planerar man då för det då är det väl på något sätt också ganska logiskt att de är delaktiga i den här typen av satsningar. Ja. Jag kan på det viset ska vi koppla tillbaka till en fråga som kom in här lite tidigare tycker jag som gällde samrådskretsens storlek. Det är ju en sak vilka som faktiskt blir kallade som i samråd och som kan vara liksom sakägare i de här processerna i förhållande till vilka som faktiskt är berörda. Och hur ser ni på den här frågan? Hur får vi det här demokratiska samtalet i förhållande till hur regelverket faktiskt ser ut? Om jag kan börja där Tom så kan jag ju säga det att jag nämnde det lite i min presentation. Att vi ska förstå vad är det för påverkan vi pratar om? Vad är det som är viktigt att fokusera på? Vad är det för värden och funktioner som kan påverkas och hur? Och i chatten så finns det en annan fråga som jag tycker kan docka in i detta. Behövs det inte finnas ett specifikt projekt för att kunna göra tillförlitliga bra landskapsanalyser? Om ni kommer ihåg att jag sa att det ska beskrivas och sen så ska det värderas. Så om man beskriver ett landskap och man är överens om att den beskrivningen är bra, att den är heltäckande och den visar hur landskapet både ser ut, fungerar, värderas eller inte fungerar, vad det har för brister. Så kan man, om man har ett sådant underlag, sen i tillståndsprocessen för ett specifikt projekt visa hur det enskilda projektet förhåller sig eller inte förhåller sig, eller förhåller sig jättebra eller förhåller sig mindre bra till helheten. Men det här är ju beroende av att det finns ett planeringsunderlag. För annars står ju projektören där med sin analys eller sina visualiseringar och så finns det ingenting att förhålla sig till. Och så blir det en öppen fråga. Är det här en bra utveckling eller inte en bra utveckling? Vad ska vi basera det på för någonting? Vad är det påverkar? Ja, det vet vi inte. Vi kan bara försöka värdera det. Du påpekade ju också Karin i din föreläsning att de här analyserna kan ske i olika skalor och då vill jag kommentera att då kanske det är så att de här olika skalorna är olika lämpliga i olika delar av dels den totala samhällsprocessen att förbereda för vindkraftsetablering men sen också när vi kommer ner i de enskilda kommunernas processer och sen på nästa nivå i den faktiska projekteringen av vad som kan komma att bli vindkraftsetableringar. Och då, precis, och då kommer vi ju ner till den faktiska frågan,
hur stor ska en lämplig samrådskrets vara? För när vi vet vad det enskilda projektet påverkar i förhållande till helheten, då kan vi också avgränsa den lite mer stringent. Och därmed också skapa förtroende hos medborgarna. Så vet jag inte vad du tycker, Tom. Ska man avgränsa en jag satt och tänkte, en sån del i en landskapsanalys är ofta att man kartlägger eller uttalar sig om vilken tålighet som finns och vilken sårbarhet som finns i ett landskap. Och sen kan de också vara vägledande på något sätt när man ska då förhålla sig till ett projekt. Vi har fått en avslutande lite filosofisk fråga här från auditoriet som lyder att men landskapet skapas ju av brukarna och är föränderligt. Och när vi nu för till infrastruktur av nya slag till exempel vindkraft, så blir väl det också en naturlig del av landskapet till slut. Ja, och då ger man sig in på en diskussion vad som är naturligt och inte naturligt, vilket naturligtvis inte är någonting som vi kan klara av på de här få minuterna som vi har kvar. Men en sak som är viktigt att komma ihåg är att landskapet är ju i ständig förändring. Vi som forskar med landskap som ett begrepp pratar inte bara om helhet utan också landskapet som en process som ständigt förändras, om vi nu vill det eller inte. Så egentligen är inte det frågan, utan frågan är snarare hur kan vi visualisera och tänka oss framåt, hur vi vill att landskapet ska se ut. Just det, för att vi som människor kan också styra landskapsförändringarna. Ja, det gör vi oavsett. Ja. Och där har vi ju översiktsplanerna som ett verktyg som verkligen kan. Och har vi dessutom regionala planeringsunderlag så är det ju så. Och har vi dessutom en metod som är stringent så kan vi göra det som Tom säger. Vi kan följa med i utvecklingen för att se att det som kanske tedde sig som ganska utmanande helt plötsligt ses som väldigt naturligt och funkar bra. Precis, och naturligt är ett ord med många betydelser. Klockan går allt för fort och det är 3 minuter kvar på vårt seminarium. Jag skulle bara innan vi slutar för idag fråga Tom, har du någonting som du vill skicka med oss nu, några korta ord? Nej, jag vet inte. Jag tycker de här rapporterna som finns, de kan vara värda att titta på också. Karins exempel är väldigt spännande, för då ser man lite mer i praktiken hur det här kan landskapsanalys till exempel kan tillämpas. Tack Tom. Karin, har du något sista slutord du vill skicka med? Ja, det är väl i så fall att när nu de här pilotlänen jobbar med sitt regionala planeringsunderlag så har de efterlyst att vi ska vara mindre akademiska och mer hands-on så att det blir så lätt som möjligt för dem att tillämpa. Så att det är väl någonting som jag skickar med mig själv och forskare och metodutvecklare, att vi ska verkligen anstränga oss i handledning och så vidare. Att bli tydliga vad det handlar om. Liselott? Jättespännande. Jag tror att den här diskussionen kommer att fortsätta. Man hinner inte så mycket på en timme. Men jätteroligt. Vi fortsätter. Ja, det här är någonting som man kan prata om mycket och länge. Men det är ju också så att vi har inte hunnit svara på riktigt alla frågor, i alla fall inte fullt ut. Så vi kommer att be Tom och Karin att kika på frågorna och lämna ytterligare svar. Och det kommer att läggas ut på vindkraftskurs.se. Och jag vill också säga till er som var här idag att det är ju jättekul att ni är här. Men jag tror att ni har många kollegor som skulle kunna vara intresserade också. Så berätta gärna om det här seminariet. Att det kommer att finnas upplagt på vindkraftskurs.se. Och där finns också tidigare sända seminarier. Och sen är det så fint att det snart är dags för ett nytt seminarium. Redan den 13 oktober klockan 14 sänds det ett seminarium som kommer att handla om vindkraftens påverkan på marint liv och miljö. Det låter jättespännande, det ska jag titta på. Och till slut är ju också någonting som är roligt. Ja, det är att nu kan ni äntligen få bevis på att ni är duktiga och kan mycket om vindkraft om ni går in på vindkraftskurs.se, för där har man gjort ett litet fin applikation. Så klarar ni av testfrågorna, då kan ni skriva ut ett diplom och få bevis då, visa upp för era kollegor att ni kan det här med vindkraft. Ja, med det så skulle jag vilja säga tack så mycket för att ni var med. Tack Tom, Karin och Liselott. Och så hoppas jag att
ni alla vill vara med på nästa seminarium. Ha det så gott, hej då och tack! Hej då!